Och då startar våra knattorkester, eller hur? Då sjunger vi. Vilken sång brukar vi starta med? Ingen. Vi ser om det kommer någon gitarr. Mycket glädje som barnen liksom kommer tillbaka med sen och berättar från knattorkestern och så här. Så det tror jag smittar av sig både till barn och personal. En positiv anda. Bra! Och så kör vi. Kan du få lite lårtrumma först? Så hjälper vi dig med pulsen. De här musikstunderna är jättebra. Jag tycker det är roligt att sjunga. Att man får göra många grejer. Jag känner mig glad. Många gånger kanske man tycker att man har lite vissa barn som man har svårt att fånga i andra gruppsammanhang eller andra sammanhang på förskolan som man upplever kanske som stökiga eller så. De barnen är ju ofta de som är så, sitter som ljus i det här sammanhanget. Därför att här är det så tydliga ramar och liksom spelregler som man måste förhålla sig till. Och det gillar de flesta barn. Och kallt och snö. Och lejonet är på jakt efter... Man blir på väldigt bra humör. Zebra och antilop. Och till och med så att barnen säger att nu räcker det. Nu vill jag inte att du visslar på den här melodin och mer eller sjunger. Nu är det nog. Och jag vet inte om att jag gör det själv heller. Nu testar vi att sjunga den här också. Och så försöker ni härma pulsen. Så först kommer lejonpulsen. Sen ser man ju också att hålla pulsen till exempel. I början så kan det ju vara väldigt olika puls och så här, men sen lär man så lyssna och höra själv kanske när man inte spelar i samma puls. Ja, det är en träningssak det där. Jag tycker inte att det finns några svårigheter och hinder egentligen, utan det är bara att... Min egen fantasi kanske så kan vara begränsad, att man... Ja, men vad kan man ta för låtar eller vad kan man... Hur kan man utveckla det här? Så egentligen så går det... Det finns inga begränsningar. Mycket är det att kunna sitta och vänta på sin tur och förstå att ja, det är vi som leder och nu väntar man och lyssnar. Och så det ser man ju att de är jätteduktiga på det, de vet precis vad som gäller liksom. Jag tycker om att sjunga. Det känns bra att spela gitarr. Det är en musikupplevelse för mig också, för jag kan ju inga ackord eller egentligen. Utan det är ju, jag tror att jag känner som barna faktiskt. Att man tycker att man kan spela gitarr tycker jag, fast man kanske aldrig har hållit i en gitarr. Och så är det för mig också, att det låter fint. Gott, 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 gott. Så musik. Det känns bra. Var bor du lilla råtta i en hatt? Va?
jätteroligt. Man ser hur mycket det ger till barna. Och hur mycket jag får tillbaka jättemycket positiv energi. Och det är både språkutveckling och socialt samspel. Och ja, så många olika delar förutom det musikaliska. Verkligen. Då sjunger vi. Tack så mycket till dig som är bredvid. Det var skoj att du ville hänga med. Tjo och kimlek och stoj och ploj. Tack så mycket till dig som är bredvid. Det var skoj att du ville hänga med. Tjo och kimlek och stoj och ploj. Men nu så är det slut för denna gång. Pling plong. Så att jag tycker det är ett jättebra sätt att ja, nå ut till barnen och fånga dem. Och just glädjen i musiken, det tycker jag att alla barn ska få uppleva. Det är jätteviktigt. Att stärka självkänslan och ja, glädjen helt enkelt. Du vill inte sluta för ni är så glad. Ja. Tack så jättemycket, vad duktig ni var idag. Tack så mycket till dig som är bredvid. Det var skoj att du ville hänga med. Tjo och kimlek och stoj och ploj. Men nu så är det slut för denna gång. Pling!